Hej, nu var det ett långt tag sedan jag laddade upp en video, eller långt och långt. Men jag har haft lite slut på idéer, men nu har jag fått väldigt mycket saker av er som ni vill se. Och en sak var ju kaninpresentation, och det passade ganska bra för jag flyttade om kaninerna. Men vi är inte riktigt helt klara med hur de ska vara, eller hur de ska bo. Men det här är lite tillfälligt, och därför är det lite halvstökigt lite här och där. Bara att vi har till exempel byggt en ny bur idag som jag ska visa sen. Men jag tänkte vi börjar nu. Och den här videon kommer jag även berätta lite fakta om kaninerna som kanske blir lite extra lång, så det kanske blir två delar. Den här är den stora vinterburen, och jag säger inga mått på burarna, alla är såklart lagliga, men jag kan inte måtten i huvudet längre. Jag kunde det förr. Jag kan ju kolla på mina gamla videor som ni... Oj, nu blev det supermörkt. Men som ni ser så är det här Daisys kull, de har blivit ganska stora, de är 2 månader och 3 dagar. Särdes från Daisy för lite drygt en vecka sedan. Och alla kaniner har fått mat, så att de har fått kvällsmaten. Här, jag tar ut dem tror jag. Så ni ser dem. Den här, okej, det här hjälpte inte. Jag kör, sätter dem, sätter det. Nej men gud. Men man ser inte, jag får sätta dem här. Den här, den här. Den, det är Pepsi. Och den kommer stanna, och det har jag satt i en hane. Så förmodligen ska den hitta Zero. Ja. Och sen den här ungen. Den här. Alla är vinetecknade då, kan jag säga. Nej, inte du. Ja, men den här. Gud vad jobbigt det här blev. Den här som är här bakom. Den är vet inte riktigt i kola. Men den vet vi inte riktigt vart den ska hamna. Eller den är just i salu. Och sen den där. Där, det är Fanta. Och hon flyttar till sitt nya hem. Hon ska flytta till min bästis. På söndag. Och sen har vi en liten brutt här bakom. Den där. Och den har typ en vit plats där. Och det är Trocadero. Och han kommer flytta med Fanta till min kompis, min bästis Isabel. Så att de ska få samma hem. Vi har sett att alla är hanar utav Fanta. Så det är 3 hanar och 1 hona. Ja. Och de har matvattenskål som, alltså gud, jag skulle ha haft blixt. Ja, här står en stor grön toa i alla fall. Sitt till att de kan gå under. En höhäck. Det här var så här majsleksak, men det har den kvar som är typ från gillar gnaga för här. Och så vattenflaska, och jag brukar inte ha vattenflaskor som de flesta vet. Men grejen är att det är så sjukt skönt nu på sommaren, särskilt de här 4 ungarna som verkligen dricker hur mycket som helst när de är så många och när det är så varmt. Och då är det så jobbigt att ha en skål, för då måste typ gå ut, alltså seriöst, typ varje halvtimme eller varje kvart för att fylla på. Och det är lite störande. Men väldigt jobbigt för mig också när jag är borta och så. Så därför har vi en vattenflaska som är satt här. Som är superbra. Ja, som Fanta demonstrerar hur man använder, som ni inte ser. Och här har vi Star som sitter och dricker. Han har också vattenflaska. Det är smidigt. Ja, den här fyller vi inte riktigt helt varenda gång. Bara för att om man fyller den här hel, då måste man byta innan den typ är halv. Han dricker inte jättemycket Star. Men han, jag tror ni ser bäst här, men han är en blå sovel. Och jag har haft honom i drygt, ska vi säga, 1,5 år. Och jag köpte honom 8 månader. Och nu är han 2 år och några månader. Höjk, som han har vält ner, jag ska ställa upp den. Och så en sån här gnagargrej som har mat, vatten, skål och hus och så. Och här bodde Pimpin förut, men hon har flyttat till Nibur. Eller Pimpin, ni vet ju typ inte vem det är. Men det är Fruxo då, som vi har sett i, som vi kollar könen på. Då såg vi att hon hona, så hon heter Pimpin. Bonnie sjunger då, och hon har ju flyttat från Bonnie. Så nu beger vi oss till lekstugan. Och förlåt mig förklara väldigt dåligt, men jag har försökt filma videos idag, men det har inte gått så bra. men vi har byggt en ny bur av paddkragar. Som vi ska måla, och vi ska förmodligen ställa en bur på den. Och sen 2 burar bredvid, eller en likadan, så det är en bur över och en under. Bredvid så blir det en fyrfackare. Men de planerna ligger lite längre fram. Så vi började väldigt sent med, och vi skulle börja med det här i våras, men så blev det inte. För att mina föräldrar är så sega på reaktionen att vi ska börja bygga någon gång. Men nu har vi gjort det. Här är i alla fall den nya buren. Nu ser den jätteful färg, pallkrage färg. Men tack när vi ska måla en sån här grå som för detta lekstugan var kaninboden här. Så det blir matchar. Och den här började vi med i morse. Och det tog cirka kanske 3 timmar. Eller, det blir som flyger på mig. Jag är typ så här, Okej, seriöst, jag har fobi mot getingar. Nu flög den iväg. Nej, nu kom den nu. Okej, den här videon är inte så möjlig. Alltså fy, jag är asrädd för getingar.
Alltså jag vet inte, jag är inte allergisk eller någonting, men jag har aldrig blivit stucken och tänker inte bli det heller. Så vi börjar här borta istället. Här har vi Turbo och jag vet att han sitter i den här lilla. Och den här är ju laglig, men jag tycker att den tog för lite. För liten. Och då har jag gjort så här att vi ska sätta honom i en innebur. Som är lite mindre. Och sen ska vi koppla ihop. Den där stora rasthagen. Ah! Kommer ner ett ting. Vad fan har de på med? Den där rasthagen med blått. Sätter fast den i en sån här innebusad trekant, så kan han gå ut där. Så det är jättesmart. Han har en matskål där, vattenflaska och såna gamla grejer och hus och ja, turbo. Som är ett år och tre månader. Jag har ingenting. Det går inte att filma. Och här har vi Zorro, den mest sociala kaninen här. Han är egenuppfödd. Kultsyskon med Turbo. Som också är typ ett år och två månader och sånt där. Det är lite skumt, för Hermeline brukar inte vara så här tama som han är. Men han är verkligen huvudgosig som helst. Med dvärgvidurar och vädurar och allt sånt där. Men han är verkligen översocial. Nu är han ganska lugn för han har fått mat, men ändå. Så det är han. Här hick. Och flaskade så we love complete. Nej, det får inte hoppa. Matskål där, leksak. Så kan man öppna där. Jag märker att jag inte säger så mycket fakta, men jag är så att jag ska gå in och prata med en kompis på Skype snart, som jag lovat. Så det här blev en liten pressvideo. Och så får han gå ner där på dagarna. Jag gick upp flaskan. Ja. Och här har vi fyra tjejer. Jag öppnar inte för dem, blir så tokiga. Där har vi Bella. Hon är vildkul. Hon har ju köpt tagekull på säkert 5-6 gånger utan att det blir något. Och hon är ett år och två månader kanske eller sånt där. Ett år och en månad tror jag. Och sen här har vi Daisy. Det är hon som är mamma till de där fyra wine-tecknade ungarna i garaget. Hon är vitblöjd på cirka ett år och två, tre månader hon också. Här har vi Bonnie. Hon är blandad mellan lenhuvad kanin, holländare, dvärgvidur, lenhuvad dvärgvidur. Ja, så är jag vädur. Ja. Som är mamma till Pim. Här bakom har vi den här Cindy. Hon är kultsyskon med Bonnie. Och de, ja, så jag ser inte alla raser igen. Men hon är svartvit Japan. Och det där är brunvit Japan. Så Cindy här då. Och Cindy, som de flesta vet, har ju cancer. Hon mår lite bättre nu, så att alltså, framtiden ser lite ljusare ut. Men det är dem. Och Bonnie är helt trött på livet. Och då kan jag inte gå in där just nu, för det är en vägg som det har blivit hål i en springa. Så att nej, då får inte vara där just nu. Nu ska jag försöka gå bort hit utan att jag blir anfallen av getingar. Och så här går Stoff och Mina som vanligt. Jag är säkert jättevan när vi ser dem här. Det är för att de har gått här typ ett år, men de passar, det funkar så bra. Stoff är den enda vita. Han är lenhuvad hemlinkanin på 6 år. Ja, han är i färgen brunvit Japan. Här har vi Mini, hon är svart. Svart hermelinkanin på... Hon har precis fyllt 3, så att... Ja. Hon har toalett som är nybytt. Vattenskål, matskålen står där vid dörren, för de fick äta inne idag. Och så har gräsblandning. Där. Så att det är dem. Och jag kommer göra en bättre kaninpresentation sen när allting har fallit på plats. Och där står lite rasthagar. Och sen nu kan vi gå till nya buren, som jag faktiskt tycker är roligast att presentera. Ja, som pallkragarna då. Här där Pim bor. Och jag visste inte. Där Pim bor. Så hon blir dit idag. Och som sagt, den här buren tog ungefär 4 timmar jobbade vi. Varav 3, vi kanske byggde, för att jag tog en timmes paus lite då och då. Eller jag tog så här 10 minuters paus upp hela tiden. Så att, ja. Här i alla fall Pim. Ja. Hon blir hoppkorsning då. Hon blir ju mest förhoppning. Inte för avel. Kanske någon kul i framtiden, om vi ska ha en hoppkull. Förhoppningarna är stora på att hon vill hoppa, och hon är cirka 3 månader. Hon har maskol här. Hon har slätit upp, hon har skitit lite. Lite vattenflaska. Fick en liten. Och en höboll. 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 Och där har hon sitt hylla som även agerar hus. Ja. Det kommer gumman. Ja. Så nu är det 14 kanin här på kaningården, och det ska bli 11 när kaninungarna har åkt, som ska åka. Så det är alltså Pepsi ur Daisy skull som ska stanna, och Pim ur Bonnys.
Så så blev det. Japp. Mm. Färd då buren. Okej, okay, ja. Hört då. Ja, jag visar allting lite noggrannare sen. Ni vill ha en video på mina selar. Och den tycker jag filmar typ direkt efter. Så att, ja. Hejdå!